Jag fick en låt. Och den gillade jag, för den lät som att jag var med i en, vet du, reklam för typ en reklam från 80-talet om, vad heter det, fördelen med, vad heter det, dubbelt så mycket RAM. Nice. Där en snubbe förklarar i typ 4 minuter och förklarar varför du borde ha 16 byte istället för 8 byte. Ni förstår vad jag menar när du sa. Introducing the latest technology from IBM. Are you tired of all the spreadsheets being all over the place? Well, now you won't be. Introducing from IBM. Introducing Flight Simulator 2001. Introducing Flight Simulator 1985. Now can display up to 4 colors. Available through our financial plan. You can. Vad är det? Nej. Bra. Just about crashing Empire State. Hey, that would be cool. Imagine yourself sitting there on a Black Friday night. You, the computer, and 16 bytes of RAM. That could be you. Order 16 bytes of RAM for only 99.999. 99999. Det är öj! Bokstavligt talat. Det var han, va? Öj! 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 Vill du slåss med? This TV show is intended for special purposes. The views and opinions expressed by the president of this show do not necessarily reflect the representative of the views or the opinions held by other participants, the producer or the channel broadcasting. That's it. See ya.